Jaha, nu har vi tänkt att nu ska vi köra nu grönskade, för det gör det ju ute alldeles väldigt nu. Så ifall att ni inte tänker på det så har vi tänkt på det. För vi har klippt gräs här flera dagar. Nu grönskar det i dalens vann, nu doftar den gård i. Kom med på vandringsfärd i vårens glada tid. Var dag är som en gyldeskål till bredden fylld med vin. Så drick min vän, drick sol och doft, ty dagen den är. Ska du dansa vid svart trama skär i långt.
Carl Michael Bellman. Den kanske ni kan, då får ni tralla med här. Stå här. Vad är det här? Är det Stockholm? Ja, men vi står. Kära bröder, systrar och vänner, si fader, bara skruvar och spänner strängarna på fiol. Det vinter då vinter gumman på telefonen, och när det är samma fan. Rumpen och vinden, gumpen är trinden. Allsmäst min gumma brumma och skall. Nu kör vi lite högre så går. Nej, han får stå i det här. Det är viktigt att vandra om vi vandrar upp till att förbi trafiken. Har du råd att säga att jag har en liten tråd? Jag har en stor där här. Du har ingen skjuts med dig. Du har ut en rullator eller något. Det är bra, annars kör du med. Hinner inte med en rullator. Det finns inte planer i världen. Det är lönt att springa efter mig några. Vi ska parkera här, tror jag. Vi ställer bara ner. Jag blir bra. Gunde! Gunde! Du har tagit på dig finkostymen idag, Julle. Det var inte dåligt. Jag undrar på att det... Nu ska vi se var Julle ska sitta. Hej. Det är gott, Erik. Ja, han gillar det. Rune vill ha sol, Maria. Rune vill ha sol. Ja.